Hallå där alla livsnjutare! Nu har jag faktiskt en fråga till er. Jag undrar, har ni varit inne på systemet? Har ni sett den nya Maria Montazami Red Zinfandel flaskan? Jag tänkte bara höra om man kunde få lite festlig feedback. Gamla, nya och kanske till och med ännu godare. Låt mig veta vad ni tycker och om ni har sett den på hyllorna på systemet. Hej då!